Hejsan, mitt namn är Stelios och jag jobbar som produktchef på Swecon och jag är ansvarig för Volvos kompakta grävare och hjullastare. På Solvalla så kommer vi presentera EC18, EC25 och två nyheter, våra nya L35H och våra nya EC40. Välkommen till våra monter där ni får se maskiner där storleken faktiskt spelar roll.